Och det är vad det hela handlar om. Att vara vänlig, snäll, ödmjuk och att visa sin uppskattning. Är det någon som har något att tillägga? Jag har! Varsågod, Pucke. Jag skulle bara vilja säga tack. Tack, tack, tack. Jag sa tack till fritidsledaren när jag fick min fotboll tillbaks. Då var det som man glömt bort redan att jag sköt ett fönster i kras. I fredags sa jag tack till fröken, vilken trevlig vecka det var. Då sken hon upp som en sol i öknen och jag slapp sitta kvar. Så jag säger igen, tack, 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 tack. Jag hittade ett ord som var bra med detsamma. Tack, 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 tack. När jag säger tack så blir alla tacksamma. Jag sa tack till busschauffören när han lärt mig hyfs och vett. Då skjutsade han mig hem till dörren fast jag inte hade biljett. Alla ler så glatt tillbaka, de verkar verkligen gilla det där. Grannen bjöd mig på en kaka, han som jämt är så grinig och tvär. Svåra världens bästa och fiffiga och magiska ord. Det verkar kunna ordna upp det mesta överallt på hela vår jord. Att kunna kitos kan vara bra då man vill tacka någon på finländskt vis. Om man säger obrigado ler varenda portugis. Vi kan äta danke, det kan heta merci beaucoup, det kan heta asante sana, gracias, grazie och thank you. Det kan heta shukran, det kan heta spasiba, för tack har så många ord och de sägs överallt på vår jord. Tack, tack.